la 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 la. Tjena och välkomna tillbaka till Alkoholist-TV. Jag har jobbat hela dagen, jag har lagat mat. Men nu är jag så ölsugen och den här ölen har jag hittat. Och jag bara, nej, jag ska inte köpa någon på den här tillfället den här veckan. Och så stod jag och tittade, bara helt nyfiken på olika länder och alkoholhalt och vad det var för olika. Men jag bara stod där 5 minuter och så tittade jag på den här bara. Nej, men det är den här vill jag ha. Så det var ingen spontan köp, utan jag bara drogs till den. Och jag vet inte varför, det var en fin färg. Alltså, jag vet inte vad det är, men så ser det ut i alla fall. Ofrälse. The Big Cone. En ny IPA på 6,8%. Väldigt intressant. Och det är en långburk, och det tycker vi om. Eller hur, mina kära få, men eminenta tittare. Det tycker vi om. Ja, om ni tycker att ni hör lite oväsen utanför eller något ljud eller bilar eller människor som pratar eller tåg som tutar eller utropståg-röster kanske till och med. Ja, det betyder att jag öppnar balkongdörren för det har varit lite varmt när jag lagar mat och det har varit varma dagar nu. Och då känner jag att den här jäken ska jag ta. Och det tänker jag göra också. Det kan ni skriva upp. Så nu jävlar, vi åker av här. Jag häller upp. Sen berättar jag vad den innehåller. Det är så synd att etikettens framsida alltid hamnar på baksidan av när man ska hälla upp. Det blir fel. Så, jättefin färg. Man blir glad. Det är väldigt somrig färg skulle jag säga. Och det passar ju bra i dessa dagar. Jag tar en traditionsenlig bild. Ofrälse brygghus, The Big Cone. I Eslöv, Skåne. 46,90 på bolaget. Så nog fan, den här var god. Fruktig smak, inslag av grapefrukt, ananas, vetebröd, örter och honung. Ananas, kanon. Honung, kanon. Nu är jag nyfiken på denna. Vi kör vin, som man säger. Den klunken satt där den skulle. Den är väldigt frisk, trevlig och jag skulle säga att när det kommer till vissa typer av vad ska jag säga, underkategorier inom IPA så kan det helt lätt bli att man känner att den var bäsk eller den var torr eller så här. Den här har en väldigt nästan väl utdragen friskhet och klar smak, tydlig smak som inte sticker iväg och den håller sig. Sen kommer det här som jag pratade om, det här med underkategorierna, att det kan bli lite, inte tråkigt i det här fallet, men det här, ja, som man, det är som att när den här friskheten bara försvinner, det är som att man, nej vad tråkigt. Och då tappar jag den känslan som man kanske vill behålla. Jag vet inte, det är bara så jag känner just nu. Och ananas, det kommer fram, det känner jag ganska omgående faktiskt. Och vad örter och betebröd ska göra för nytta här, det vet jag inte riktigt. Men de har säkert en tanke bakom det också. Men jag känner det här, att det här skulle vara mer åt... Ja, nu överdriver jag, men... Lite åt det honungsvinshållet. Men om man pratar om det skulle öka halten på 3-4% och behålla det här sköna som ananas och honung kan göra. Det skulle kunna vara något. Inte att de ska göra om den till det, men jag skulle vilja kanske ha lite så. Just nu när det blir så varmt och så. Så att, men jag tycker inte att det här vetebrödet och örterna som så här. Oj, vad de förstör. Inte det heller, men jag vet inte riktigt hur de tänkt. Så. Men det finns säkert jättebra förklaring till det. Ja, och det står på burken en berättelse. Och det står så fint, berättelse. Och så här. Dagen innan julafton hittade vi ett paket från Oregon.
USA i brevlådan. Vi satte oss vid brasan, knäckte en öl och öppnade paketet. Det visade sig innan en enorm tropiskt doftande humlekotte som glänste i skenet från brasan samt ett brev från vår belgiske vän Marcelo. Det stod på att ungefär att vi skulle sluta att göra den smaklösa öl vi hittills gjort och börja brygga på riktigt. Marcelo hade fått jobb på en humlefarm utanför Portland och påstod sig ha lärt sig det här ultimata 9-IPA-receptet från en tobaksberoende man med cowboyhatt vid namn Clint. Här har ni den i en halvbites format. The Big Cone. Stor, saftig och glänsande. Ja, det var en fin historia måste jag säga. Och det är alltid intressant när det finns någon tanke bakom saker och ting. Men jag tycker att det är att den är väldigt som de står här också. Stor, saftig och glänsande. Men att det var en... inte under på att det är en liten dyr också. Det är en långburk. Det är ingen 44 utan det är en 50. Jaha. Men jag är nöjd alltså. Det här var... Det här bryggeriet måste jag glömma lite mer om. Faktiskt. Kul att de hördes av Marcelo som ordnade till det här för att jag älskar humle från USA. Så enkelt där. Så, jag avrundar. Ska sätta mig och njuta lite av musik och njuta av den här i goda ro nu när man är gräsänkling ett par dagar och så. Och ja, på den vägen är det. Så jag ger denna i sin prakt och sin överraskning med den här friskheten som man visar. Jag är generös idag. Det är tisdag, det är tisdag idag. Jag fyller inte år, men det är tisdag och det betyder tisdag och så vidare. Och jag heter Tyr om ingen visste det. Så jag säger bara det. 4 av 5 får den här. För att den har ett hjärta. Den är frisk. Den har en historia. Och den är bibehållande. Och det trivs jag med. Och halten är lagom. Det blir inte för starkt i smaken och det är inte för tunt och platt heller. Det här är på god väg till det jag söker när jag dricker öl helt enkelt. Så att jag säger som sagt 4 av 5 för The Big Cone av Ofröse Brygghus. Skål på gossar! Hej!